Menigo är sponsor av Matverk 2016 och Forum Nyköping och e-gastronomiska samtal. Och jag står här med produktspecialist Johan Skog, specialist på färskvaror. Mm. Och tillika sitter du i juryn för marknadsbedömning av de här innovativa produkterna. Ja, stämmer. Hur har det varit i år? Produkterna blir bara bättre och bättre, mer genomtänkta. På originalitet och innovation och sådana saker. Har du några enkla favoriter eller var det svårt? Jag ska nog säga att det är 4-5 stycken. Därför att förut var det väldigt brett och spretigt. Nu blir det en bättre och bättre kvalitet.